Tjena Max Nyman och välkomna till en tillbakablicksvideo. Jag har gjort några stycken sån här, men jag har fortfarande inte gjort någon på The Dropper. Min mest seddaste, kan man säga så. Min mest sedda video på YouTube. Den är uppe just nu i nästan 12 miljoner visningar. 27 000 likes och 6 000 dislikes. Och de flesta av de här dislikesen kommer faktiskt från engelska snubbar som inte förstår svenska i princip. Så kommentarerna på de här är väldigt olika, väldigt krasiga. Den här videon har mer än Sveriges befolkning. Haven't a clue what they were saying, but still found it good. Well, I have to say I don't speak much svenska, but my lord was it entertaining listening to it and watching it it svenska. I like watching a lot of videos in Netherlands and svenska. Makes for a good watch. Jag har fått väldigt mycket kommentarer som är liknande denna typ. Så här, roses are red, violets are blue, the title is English, why aren't you? Sjukt mycket folk som snackar engelska som undrar varför titeln är på engelska och varför videon är på svenska. Så jag tänker dra det här once and for all. Titeln är The Dropper del 1. The Dropper heter banan. Jag kan inte döpa om den till Dropparen bara för att banan, alltså bara för att det ska vara svenska liksom. Det kan jag inte göra. Banan heter The Dropper. Därför är det engelska. Inom parentes, MC Custom Map. Det är också en grej som Minecraft Custom Map. Vad säger man på svenska? Minecraft annan bana. Alltså det finns inget ord för custom map. Och eftersom Swedish står på engelska, det är bara för att alla engelsmän, de som snackar engelska och alla som kan engelska, ska förstå att det är svenskt. Och därför ska de inte klicka in på videon. Alltså. Men ja, vi ska ta och kolla på den i alla fall. Så. Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt äventyrsavsnitt eller custom maps avsnitt. Och vi har Danne med oss här och vi är ute i ett hav som är helt ute. Och jag gissar på att det här är spawn. Det är redan pinsamt liksom. Vi ska in här, gissar jag på. Nu börjar det spammas i chatten här. Vart annars ska vi? Ditt spel är en, ja den gör allting rätt för sig. För vi spelar nu på snapshotten så att command blocks fungerar. Ja just det, var precis när command blocks kom. Get ready to become mad, det var det sista den skrev. Okej, okay, set spawn to save. Och varför är det ro? Ja, varför är det så nu? Någon som har plockat blommor till oss. Någon har stått här och plockat blommor till oss. Ja, de visste att vi skulle komma. Ja. Okej. Okay. Det där var vi faller. Ja, jag tror jag har kört inte den här innan för att den är ju med command blocks och grejer nu, men jag känner lugnt igen. Nu finns TP. Va? Ja, hade jag kört den här innan? Det måste vara samma som gjort den här världen som jo, eller, men... känner inte du igen den också? Jo, men det här gjorde vi på ett event, va? Eller hur? Ja. Ja. Oh. Ja. Ja, oh, just det. Det var inte den här då, men det... Level 2, fall. Okej, okay, vi ska falla nu. Var inte det exakt... Jaha, okej. Okay. Jag tror att vi låter från början igen. Åh, oh, det här är coolt. Jäklar vad grymt det ser ut. Man, nu faller vi som riktiga män! Okej, klarar du? Danne låter så ung! Vad är det man ska trycka på för att den ska öppnas? Är det bara knapparna eller? Ja, hoppa du först. Oh my god! Hoppa du, mamma! Vad grymt det ser ut! Va? Hoppa du, mamma! Nej, Hoppar du, mamma? Jag kommer. Wow! Jag ser det ut bara min prick komma ner nu. Oh, härligt. Det där gör jag i verkligheten. Hoppa ner ett jättelitet hav som är typ 80% chans att dö. Ja, men... Det finns en kista här någonstans, jag lovar. Det finns en kista på varje bana, varför skulle det inte finnas här? Här har vi en bil. Ska vi ta bilen till jobbet då? Kan man... Gå in i den? Nej. Jag bara börja searcha. Jag hade helt okej mikrofonen. Searcha. Man hör tangentbord och grejer, men det är väldigt gött att höra. Det Ja, sten. Det är typ, om man går under här. Du. Jag vill typ ha en mikrofon mot tangentbordet, bara så man hör tangentbordet extra mycket. Det är som att ekan har varit här och typ hostat lite sten på väggarna. Ja, han har hostat sten. Så är det, när han hostar och blåser, då
just det. Hör du vagnarna när de låter nu i nya snapshotten? Så alltså, de lät det ens förut. Ja. Så jävla gött. Just det, de har inte låtit någonting tidigare, va? Nej. Vad elak han skulle varit ifall kista var högst uppe liksom, så att man... Där var... är den! Ha? Den är längst uppe. Men ja, där ser han kista. Ja, alltså ljudet är grymt, men det känns lite... Nej! Nej, du måste hoppa den igen! Curtain. Ingen aning vad det är ens. En gardin. Okej. Okay. Åh, fan grymt. Det kommer bli så här... Vi får sätta kniven, vet du, så här... En gardin och så här... falla ner i kniven. Men... Tror verkligen det kommer hända. Nej, men det ska vara grymt. Ja, men det är lite som det där med att man ska sätta kniven. Nu har du kniven liksom när du är i den. Ja, det är sant. Spola inte ner dig själv. Nej, du är samma färg som hela den här. Spola inte ner dig själv. Ja. Du matchar över det här. Jag är så här duschmänniskan, vet du. Jag snackar om det här ofta, men jag tycker det är lika jobbigt varenda gång. Resample i Sony Vegas. Snälla ta bort det om ni gör videos i Sony Vegas. Det är en effekt som automatiskt läggs på varenda klipp ifall man använder Sony Vegas. Och man måste manuellt högklicka på klippet, på alla klipp, och gå in på switches och stänga av resample. Och ifall man inte gör det så får man ghost frames som ser ut så här. Och så fort du vet att de här ghost framesen är där så kommer du se det även när den spelar upp videon. Så när jag spelar upp videon nu så kommer ni se det säkert hela tiden. Och det är så jävla jobbigt. Och jag får typ ont i ögonen av att kolla på det. Och jag skäms så jävla mycket över att det är där liksom. För att nu är mina videos så är det helt borta. Nu ska det vara så clean det kan vara liksom. Men jag visste inte det på den tiden. Och jag såg det inte som många andra inte heller gör. Men nu för tiden, när jag väl ser att folk använder resample, då vet jag ju direkt att de har använt Sony Vegas liksom. Så alltså det är så många YouTubers jag har kollat på som använder resample, och jag tycker det gör lite ont i ögonen att kolla på. Jag vet att vloggar och grejer är inte jättefarligt med resample, men i vloggar och grejer så ser det bara geggigt ut istället. Här ser det jobbigt ut. Du ser en clean kopia av bilden som är fadad in i bilden liksom. Men i en liksom en vlogg till exempel, då ser det bara ut som att du har shuttern på väldigt väldigt låg, så att det är som att det är liksom bara lite geggigt så här liksom. Det är inte lika farligt, men jag vet inte, jag tycker fortfarande det är jättejobbigt. Så om ni är en videoskapare och använder Sony Vegas, snälla stäng av resample. För att det, nu när ni väl har märkt det här så kommer ni säkert störa er själva på det också. För det är väldigt lätt att se när man vet att det är där. Ja, okej, men vi ska leta efter... Vi har en kista att hitta. Genom gardinen. Jag gillar att det enda som är vatten i denna duschen är gardinen. Ja. Eller det finns ingen, det är säkert gardin som kommer ut ur duschen. Det är fan inte bara att kolla dörrar och så här strömbrytare och allt möjligt här. Hur kan jag tycka det är självt vad roligt? Jag känner mig som en så här liten minigubbe liksom. Snart kommer så en någon stor farsa in där och bara ska borsta tänderna och raka sig här vid den här. Ja. Här sista. Okej, bra. En diamant, du får ta den, du som har samlingen. Jag har samlat på diamanter. Okej, let's go. Vem hade slängt en kista med en diamant? Den gubben som bor här som han precis skulle raka sig, han måste vara en dubbibbe. Han som bor här och skulle raka sig. Nej, men du sa att han skulle raka sig. Ja, men det är så. Ser du? Och kolla spegeln. Grymnen ser ut. Oh. Och nej, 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 den här banan, den här kommer jag ihåg. Åh. Oh. Men jag kommer inte ihåg vad det var för kombination. Vi måste lista ut hur. Den här är så jävla snygg. Okej. Jag tror det var typ... vänta. Aj, jag såg den inte ens. Laddade inte fram. Jaha, men vad fan? Den hade inte laddat upp av mig. Uppen, uppen. Uppen, uppen. Vänta. Uppen, uppen. Okej. Okay. Okej, jag vet. Ja, vad ska vi göra? Yes! Klarar du det? Ja! What? Yes, vad ett liv! Så att det är bättre att ta den under direkt, istället. Var det bara slut där? Ja, just det, jag gjorde ju aldrig...
Jag hade ju aldrig några riktiga slut. Jag bara tonade ut det och sen började tona in det på nästa liksom. Det känns ganska weird nu att det inte ens en text liksom fortsättning för det. Det där var min mest populära video. Av någon jävla anledning. Jag har ingen aning varför den här har blivit så sjukt populär. Den har hamnat i omlopp helt enkelt på YouTube på något sätt. Jag vet inte vad som har hänt, men så är det i alla fall. Så i alla fall. Om ni tyckte om den här videon får ni gärna ta tummen upp den. Om ni inte tyckte om den får ni gärna ta tummen ner den. Men förutom det så hörs vi nästa gång. Så ha det så bra och hej då.